God morgon. Vi har kommit dit i början av Markus evangelium där Jesus kallar lärjungar, sina lärjungar, och han gör det med de orden: följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Och vi har tittat lite på det och ska göra det igen. Jag ska bara ta först och läsa från tredje Moseboks 11 kapitel där vi har i slutet en sammanfattning av det kapitlet. Det står så här i vers 46. Detta är lagen om fyrfota djuren och om fåglarna och om alla slags levande varelser som rör sig i vattnet och om alla slags smådjur på jorden. För att man ska kunna skilja mellan orent och rent, mellan det djur som får ätas och det som icke får ätas. Alltså, mot den här bakgrunden, att lärjungarna har växt upp i Israel, fostrats i Moselag, ja, i den mån det nu har gjort det, men har alltså på något vis de här föreställningarna i ryggmärgen, så är det ganska intressant då att läsa. Vi läser igen Markus, första kapitlet från 16 versen. När han nu gick fram ut med Galileiska sjön fick han se Simon och Simons bror Andreas kasta ut nät i sjön, ty det var fiskare. Och Jesus sa till dem: följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Ja, helt riktigt. Strax lämnade de näten och följde honom. Till yttermera visso så talade den helige ande till Simon Petrus i Apostlagärningarnas 10 kapitel. Det står att han var uppe på taket och väntade på att någon skulle göra mat åt honom. Och då får han vara med om någonting. Det heter så här i 11 versen. Han såg i himmelen öppen och någonting kom han ned som liknade en stor linneduk och som fasthölls vid de fyra hörnen och sänktes ner till jorden. Och där i fanns alla slags fyrfota och krälande djur som leva på jorden och alla slags himmelens fåglar. Och en röst kom till honom: stå upp Petrus, slakta och ät. Men Petrus svarade: bort det, herre. Jag har aldrig ätit något oheligt och orent. Åter för andra gången kom en röst till honom: vad Gud har förklarat för rent, det må du icke hålla för oheligt. Detta skedde 3 gånger efter varandra. Sen blev duken strax åter upptagen till himmelen. 3 gånger skedde det. Amos såg en syn, han såg 3 syner. Här får Petrus se samma syn 3 gånger. Och det är inte fiska det handlar om här. Det handlar inte om fiske, men man kan säga det handlar om jakt. Det handlar om boskap, om slakt. Och det är ju precis den här föreställningen nu om skillnaden mellan rent och orent som den helige ande tar itu med. Den föreställning som finns hos Simon Petrus innan han blir uppsökt av några hedningar som vill att han ska komma till en hednisk militär och predika för dem om Jesus. Här hade vi då en skillnad mellan rent och orent som nu inte längre gäller. Det var inte längre efter yttre kriterier som den frågan skulle avgöras. Nu finns andra, alltså faktorer här, som det gäller att beakta. Petrus är kallad att predika evangelium för dem som Gud sänder honom till. Och vi ska titta vidare på det här.